Här är ett par stora, kraftiga bygghögtalare som har väldigt hög ljudkvalitet. De levereras med såna här byglar som man kan sätta fast på varje. Och det är väldigt bra ljud. Det är en 8-tums bas här. Guldpläterade anslutningar. Det är en bra diskanthögtalare. Don't Twitter. Basreflexöppningar. Och den går att montera både på en vägg bakifrån, så de där bult, det är infästningar för bultar, eller också använder man byglarna och sätter på rullar så här då. Så man kan montera dem både så eller bara ha dem fristående så här, det går också bra. Så det är precis valfritt. Och de heter 100.910, finns en vitt och svart. 100.910 heter den som är vit. Och nej, 100.910 heter den som är vit och 100.911 heter den som är svart. Man finns på www.billebro.se. Yes.